Alla ska falla när mitt ställe första. Mr. din jädra king. Du är fan kingen. Ja, den du är king min broder. 8 lax rätt in i plånkan. Ja, verkligen. De laxen satt fint. Jag fucking dubblade min plånka idag. Helt seriöst. Jag tror jag har typ kanske 6000 totalt. Jag dubblade min plånka idag. Jag är stolt över det. Fortsätt med grinden, bror. Vad sa Piddy, broder? Jag vet inte, han har fan inte svarat. Han är i Frankrike och glassar. Nej, de har fan skrivit något. Jumbo, ska du komma där? Ska du lära komma DC? Vilka är... Jag kollar detta först. Jag ska bara kolla vad du är, lite shit och grejer. Michel is fucking well played. Ja, tacka tacka min kära bror. Hyser du hemma själv? Ja, det är jag. Jag stannar hemma, jag stannar hemma för att spela BC. Det lönade sig tydligen. Bobby Kung, han grät framför IB. Ja, alltså vilken jävla broder han är. Nej, right, vi bara fucking farmar lite hit och dit. Du är kung, du är kungen mannen. Fucking startklar, är du min broder? Hur gick det? Det gick fan bra ändå alltså. Jag är nöjd, jag är nöjd. Just det här får man en riktigt jävla härlig... Jag hoppades att han skulle kolla. Ja, samma här bror. Kolla här, jag hade 9 nades. Jag bara fuck it. Så träffar man honom, men så får man inte killen. Kolla din vodder, du missade en kista, sen kom en kille och öppnade den med Rifty. Alltså det är så sjukt min broder. RIP min broder, du är så sjukt jävla bra och om du inte kvalar till New York City denna vecka så kommer du 100% kvala nästa år. Du är så jävla bra så. Charlie K, Charlie till dig min kära broder. Så, men problemet är att jag kommer inte kunna grinda till nästa år för då kommer jag gå i skolan. Så detta var typ min sista chans. Så det är lite sorgligt. PB Azzy, min fucking broder, Charlie mannen. Den här killen är så jävla härlig. Nästa vecka min broder. Ja, där har vi det. Jag bara sitter och chillar i en jävla i min jävla box här. Kärlek alltså, ja, massvis med kärlek mannen. Elva mishimorse, ja, det är väl dags nu tycker jag. Det är Charlie VC för midsommar. Ah, ja, fan jag fuck VC, eller fuck midsommar mannen, jag har inte tid med det. Undrar jävla många duopartner offers jag kommer få nu. Easy kill! Kicka hem och spela full. Fan alltså. Charlie K4, Charlie mannen. Var kom du? Fuck mig som jag missade till New York. Ja ja. Var kom du? Jag kom 63 typ eller sånt, jag vet inte. Jag vann $800. S600 va? Eller vad menar du? Vadå S600 vadå? Mischa, det vill bara ta det med lika med block i ditt namn. Så snart andra blir det inte du. Ja, $800 var det dubbla. Men det är fan nice ändå.
Här får man ha impulser. Jag var så jävla nervös här i början. Och så kunde jag inte bygga för det var en jävla bil i vägen. Jag dödade, jag vet inte hur många pros jag dödade idag alltså. Jävla bolljävel. Tacka gud vet jag våra rotations boys. De har fan hjälpt mig som in i helvete mycket alltså. Den jävla idioten. Just det fan. Han tog min plats. Han är fan skyldig mig en plats till New York. För han kvalar ju fan inte. Kommer där riktigt i stormen. Nej då skiter vi i det här gamet. Points. Jag fick 47 fick jag. Alltså den jävla fisken, han är fan skyldig mig en biljett alltså. Och nu hade vi blivit lasa sista gamet hade varit easy kval. Ja, där tänkte jag bara det är rip. Och sen så... Min brolla kom in just då också, det var lite rip. Bra spelat, tacka tacka Civix. Yo, JD, min kära bror. Du kommer vi signa 100% mannen. Ja, det vet jag inte min bror, det vet jag inte. Det är bara att det lär bara att skriva till fisken på DC. Ah, fy fan, vad heter han? Grattis Bram. Men ändå otursvärd. Ja, ah, det var jävligt mycket otur. Vadå, kolla, det är tyfu på mig, eller? Hur fan kunde tyfu kolla på mig? Jag fattar inte. Aha, jag får inga jävla frallor här, då kan jag skita i det. Synd att du inte fick tag i kaninen. Ja, ah, det var nära skjuter ingen kanin. Nära skjuter ingen kanin. Såklart, han vill läsa proffset. Ja, ah, det är sant, där har vi det. Klart som fan han kollar på mig. Nära skjuter ingen kanne. Alltså jag började fan skjuta på folk nu bara för att slippa de här jävla... Storm-shitten. Storm, vad fan heter de? Helt plötsligt hittade man en jävla launch på det här alltså. Storm Surge, just det, så heter de. Så jag började skjuta på folk nu. Många toarullen då. Ja, det blev en annan. Toarull idag. Den här frallan är nice alltså. Vänta, just det, jag såg att han var vit. Så jag bara fuck it, började skjuta. Så fick man honom där, nice. Skulle öppna en jävla klubba med tänderna och så låste jag min plasttand typ mitt i. Åh, fy fan vad ripp min bror där. Jag var så jävla nervös sista gamet alltså. Nej, jag vann bara 8000 LMGK. Eller bara, det är ändå nice. Jag bara springer helt jävla öppet, skiter i vilket typ. Bara fan, skiter i de här jävla kaninerna. Just det, fan, det här är så jävla tråkigt. Så kommer en jävla idiot från stormen alltså.
Mycket har du vunnit totalt? Inte mycket alltså. Detta var typ första gången jag vann. Han böjde nacken på det. Ja, han tog fan, han rånade mig på en plats i New York alltså. Jävla idiot. Vänta, hur mycket vann jag? Vi ska ju fan klara detta. Jag kom 68 och jag tog 70, 8000 vann jag. Hoppskallan, pang liksom. Ja, bror. Fjärde plats. Det här gamet skulle jag ha vunnit alltså. Ja, den är tråkig. Det är sist. Den är tråkig, min kära bror. Jag säger att jag hatar fan också mitt liv, kan jag lova dig. Ändå sjukt alltså. Mission Monster som alla typ skämtar om att jag är så jävla dålig, typ. Bara fucking börjar leverera alltså. Folk kallar mig content creator och grejer. Fan vad dyster Mischa, head up. Nej men det är sant alltså, vadå? Folk brukar kalla mig content creator och sånt. Man säger inte nej till 800 dollar alldeles. Nej bror, det är nice. Hehehe. Trodde jag skulle lösa en annan kan idag, men jag löste en jävla käftsmäll. Kung är du subbo. Visst, jag vill så jävla stinkar här, helvete alltså, men jag löser det utan problem. Jag och Depsy TV, jag droppade vulkan. Jag vet en LOAS, olycka. Mission Monster hade blivit så jävla mycket bättre. Charlek, det är Charlek. Jag tycker allt, eller ja, jo, det har jag fan, jag har utvecklats. Kolla, jag bygger som en gud här, inser jag alltså. Jävlar vad snabbt jag editar, det är helt sjukt. Vad grät när du inte körde? Ja, det är den alltså. Samma här, bror. Samma här. Det är rottisen. Ja, det är det, bror. Sen är vi 10 i källa grät. Ja, 10. Kommer fan med guld. Just det, han gjorde så jävla låg. Easy kill på tiger där alltså. Just det, 30 open, Mischa överlever utan problem. Ja, vi fucking, det går så jävla snabbt, man hinner fan inte med, vi får ta lite långsammare. Här tänkte jag kan få någon easy kill, men nej nej, inte en jävla nära skjuter, ingen har det liksom, eller det var ingen jävel närheten. Här letar man efter easy kill. Alltså vi fan, vi bara letar kills här. Eller jag vet inte vilken jag plats är, topp 12. Ja, ah, jo, nu försöker jag bara hitta kills. Och där hittar jag en. Eon Perch liksom. Blockar till och med grenade launchen. Här easy topp 5 alltså. Just det, oh my god, han var han KS. Just det, jag skulle vinna det här gamet, han KS'ade mig. Men han satt och satt och spelade VS, att jag spelade Prime Time. Klassiker, min bror där. Åtta lax här alltså. Fan vad trevligt ändå.
Nice, jag vet inte om vi kan skippa samma jobb. Och det är sen, det är den alltså Ruby, det är den alltså din jävla, din legend. Just det här, bestämde mig för att jag skulle dubbelkicka, jag hade så jävla mycket games kvar. Jag har inte fått mailen från Weekend ens. Jag fick mina fucking pengar från, nej jag fick inga pengar från Luxcup, men jag fick från warmupen har jag fått. Här börjar dubbelkicken, så wastear jag så jävla mycket tid. Fan att det här har vi gamet. Jag fick så jävla dålig loot. Alltså ni är inte så jävla dålig, eller gjorde jag den fan. Så bara tänker man här bara, vi kör fan, vi löser lite fucking easy kill. På warmupen eller? Ja, in på kontot. Ja, jag fick dem in på paper fick jag dem. Så failar editen, man bara fuck. Precis när man får väggen. Kommer någon jävla third party liksom. En till som third party liksom. Easy kill. Mycket, vad fan fick jag? Typ 3, 2,5, 2, 2,5 tusen typ. Eller 2,500 heter det väl. Sen hittade jag någon till jävla snubbe här som jag W-keyar liksom i stormen, inga problem. Fan också vad nära det var ändå. Fuck. Kolla här. En klassiker liksom. Han tror han har en chans mot mig. Jag förlorade på grund av min ping, alltså det är som är det värsta. Easy kill. Tiden när man kunde köra en, ja det var det. Hur gick det att fixa mitt taxi? Var det svårt eller? Ah nej, det var easy bror. Jag löste det på egen hand, jag frågade inte ens päronen. Här fick jag panik, jag bara vilka jävla vapen ska jag ta? Så bara tog jag detta alltså. Du var med i Forest Stream och Mongrels Game. Ja, jag var med i Mongrels Game i Savage på Benjyfish typ 3 gånger eller 4 eller 5, jag vet inte. Typ alla games jag körde var i Mongrel och de med. Men i alla fall så dog jag så här på det jävla bullshit sätt. Skulle bara rotta direkt alltså. Du sist du får fråga den här päran alltså. Det är ändå coolt. Ja, det var det ändå trevligt. Filmade de mig i Fortnite-streamen. Och såg på, my point of view, eller? Points, jag fick 47 fick jag. Jag kollade och så hur jag, när jag fick kills och sånt. Eller jag var när, man bara såg mitt namn där typ. Så det här är egentligen inte så katastrofalt utom att jag inte har någon mobility. GGVC, ja, tackar, tackar. Nej, jag såg inte Ruby. Just det, här alltså. Man bara gör något vit som fan. Hur mycket HP har han? Jag måste bara kolla. Ja, han har 3 HP. Jävla idiot. Vann du något game? Ja, ah, Asus vann jag. Ja, så dog jag där. Gick tanken när du dog sista, jag blev fan besviken men jag var ändå nöjd alltså, jag var ändå nöjd. Jag tror fan inte, jag vet inte fan om det hade räckt, även om jag hade vunnit det gamet, eller jo det hade nog räckt alltså. Jag är lite lackad att jag inte kom typ här i alla fall. Då hade jag fått mycket mer cash.
0 kills, kommer 7 easy. Hur mycket cash vann du? 8000 vann jag. 8000 vi kör bror. Många kvalar, vilken jävla sjuk. Så jävla sjuk han är. Det är en jävla stomp i mitt game. Man har... Vänta, oj. Ja, men det var ju typ bara såna. Jag missar HM, Solo Airwalks, det är det jag menar. Alla är typ så, alla är såna namn man känner igen. Satsuk bara, jag visste inte att missions var bra. Seriöst. Men kollade de, alltså följde de kameran? Eller var det bara att man såg mitt namn? Vi säger jag också mission, många props. Ja, det finns för Stompy också. Det är fler också, alltså det är 100% fler. Det var alla games, när Atlantis Meet var med i några games också, Atlantis Tux, hur många som helst alltså. Yo Jeppson. Fet bild min broder Ruby, fet bild. Ja, han har inte kollat mig, nej okej. Jag försöker man få en iskill för jag är så jävla låg. Jag vann 8000. Man bara knäpper en shadowbomb. Fan vad shadowbomb ser nice alltså. Jag har alltid fått hitta en kill men man hittar ju fan ingen. Jag vill inte heller gå för att det är för grovt på det, för jag har så jävla många shadowbombs. Pluggar rätt emot eller? Ja, det gör jag. Yo, Tiki. Jag bara väntar för att så jag kan bygga och gå upp en layer, för det var skitmånga där. Totalt har jag bara fått typ... Jag tror jag vunnit kanske... 17000 eller sånt, jag vet inte riktigt. Men nej, inte ens det. Ja, 12k blir det väl. Jag vinner på warmupen också, men på WC har jag vunnit 1000 och sen 2500. Sen 1750 och sen nu 8000. Ja, ah, just det. Den där är tråkigt. Jag kommer inte topp 5 där. Blir lasad som fan i luften. Hatar att du inte nästa vecka. Ja, det suger. Jag vet inte hur mycket de skrattar. Så sjukt att fucking mongol kvalar till slut. Hur gick det för Drosso? Hur mycket fick du på paper? Jag vet inte faktiskt. Kommer inte ihåg. Här dog jag early tiden. Men jag ville W-kia.
Frantic Murder, Solar Kinstar, Secret Mongrel, ja, TTV Core Gaming, Mission Morse, Domils, Frantic Smeef. Men det var inte han som kvala. Xyphyn, nej det var Xyphyn som. Eon Chris. Face Martos, Elva Stompy. Ja, det är bara proffs alltså. Ljuskod D. Cool Aqua. Ja, det är bara proffs alltså. Brovid Irritation sa, ja jag tror det min bror, jag tror det. Jag har inte mycket bättre för mig ändå. Jag och King är det min bror, bror dig. The fuck? Vad fan är Mischa morse? Det är Mischa, du är med min bror. Vänta, vem fan landar där? Man är unnamed. Här har vi mig. Så ja, nu har vi legenden igen. Jag hoppar många, jag tror han hoppar Loot Lake. Kom ihåg legender bror, du är legend. Just det, jag var där brukar jag honom. Jag visste att han inte hade något skit. Easy, lättast killen i mitt liv. Sen är fan dör jag nu det här. Varför ska han inte nu ska ta överklass? Så ja, helt rätt. Ja just det, jag blir fucking boad. Jag vill inte ens kolla på det här. Nu har vi alfa 54 poäng. Fan kom han som dödade mig i sista gamet. Jag hittade inte honom dock. Jag fick mer pengar än Boyer alltså. Det är fan den. Är du nöjd annars? Ja, jag är väl nöjd ändå. Just det här jävla gamet. Fucking legendariskt game är detta. Jävligt bra cirkel, men det skit jag i. Du ska höra, han börjar gråta, jag vet inte kvala. Seriöst min bror där. Jag tror inte han grät för riktigt. Jävlar, snart skjuter han på bollen.
Jummi, kolla tillbaka. Fuck vad du spelar, tackar tackar. Men han blev skitlagd för han kom typ på nu. Det var så oerhört att streama VC. Jaha, ja. Fan, det här är minnen när jag spelar detta gamet alltså. Det känns typ att en kill förstörde allt. Ja. Easy high ground. Det var inte meningen att komma upp där. På något sätt fick jag high där typ. Han förstör min boll. Uff, vice. Så jag tänkte bara här, nu kan jag heala äntligen. Jag börjar ta storm damage. Tog en tick. Sen är det bara ut och kötta igen. Use code Dave2k. Som sagt min broder. Ja, jag vet minst, jag vet min bror. Det sista gamet, du är inte van vid proffskibbet, inga nerver, nej jag vet. Det är ju så. Jag har aldrig varit på den här nivån liksom, att sista, jag kan vinna 1 miljon. På den här jävla matchen, jag har fan. Just det här så jävla lack, jag trillar ner där. Jag bara fuck it, jag måste upp igen. Blockar honom, jag visste fan jag blockar honom, jag skulle fan gått för killen där. Så jag bara blockar alla. Så jag bara ser en, what the fuck, någon är över mig. Ah ja, då går vi ut igen, ut i stormen och dödar honom. Easy kill. Uff, vad snyggt av mig där, fan. Jävlar, det var fan ljudet av mig dock. Det sista där. Att jag fucking går in i stormen här. Jävlar, det där var fan sick. Det var insane. Fattar så jag skrek som fan. Jag bara, what the fuck hände precis? Men här var jag inte lika nervös. Det är därför också. På det gamet så tänkte jag, jag har inte en chans att kvala ändå. Typ. Så då bara latchar liksom. Sen så när jag väl kommer till the bigger real thing liksom. Då fan blev jag fan livrädd. Klart den här motorn på slutet också. Ja, givetvis. Vi kanske 8 laxar vann jag alltså. Man längtar tills de kanske kommer. Jo det är fan den alltså.
Nej, men man har ju fan livet. Man tänker så vad fan detta gamet kan kvala på. Såklart förstör de min boll där. Easy kill. Fan, jag skulle luta tatt dem. Nej, jag behöver inte det. Det där var kanske lite onödigt att gå upp där. Alltså nej, typ inte. Jag förlorar fan ingen skada på det. Här, fuck it, failed it. Hoppas att han skulle komma där, men nej nej, jag fattar inte vad som händer med honom. Vem var den jävla idiot som ville ta livet av sig? Det kommer inte att köra ihåg. Vad fuck håller han på med? Han är skyldig med biljetter till New York. Alltså, ja, helt seriöst, vem fan är det där? Benji Fischer dog. Jag kom ifrån honom i alla fall. Här fick du panik. Du fick riktig panik. Ja, jag vet. För här vet jag att jag kan kvala. Det visste jag inte innan. Ja, det är någon jävla idiot som håller på att RPG sig själv. Vem är det som håller på att RPG sig själv? Är det han här då? Nej, det var inte han. Du borde snacka med mig innan, jag hade löst åt det lite good talk genom. Ja, ah, det är sant, jag behövde lite motivational speech alltså. Det hade jag fan varit miljonär nu. Nej, jag är inte det tyvärr. Det är skitsamma, bara såklart. Någon jävla idiot offrar sitt liv för att inte jag skulle kvala. Nu streams Skype. 61 poäng här, what the fuck? Det är ett game till på oss efter detta. Ja, jo, exakt. Det är lite detta gamet också. Jag skulle behövt vinna detta gamet. Det hade varit mycket mer easy. Fan alltså. Det här är så jävla unlucky. Men jag fattar inte, vem är det som RPG är? Är det han? Haha, fuck you idiot jävel. Han tog livet av sig. Han dödade sig själv. För att... Nej, den är inte kruden inte. Eller? Nej, han dödade sig själv. Oh my god. Jag hade kvalat typ. Jag hade fan vunnit det här gamet. Jag var så jävla självsäker. Jag var så jävla självsäker. Jag tänkte bara fan detta gamet tar jag. Den gör så jävla ont den här rocketen. Ah, slow one, all right. Just här försöker jag få den här jävla killen. Det är här.
Ja, det är fan en millidel sekund alltså. Det har jag fattat inte, alltså det är så otur. Men jag borde ju kunna rädda det. Nej, det gick inte, just det. Åh, just det, han sköt mig däremellan. Oh my god. Det var för att han över mig skulle skjuta på mig så jävla mycket. Han över mig fortsatte skjuta, så jag hade två stycken som fucking över third party. Bara för jag gjorde en icke-tredigt. Nej, jag glömde inte att jag var på väg, men jag tänkte ingen kommer där. Det var det jag tänkte. Och sen sista gamet vet ju alla vad som hände. Jag blev invited till en jävla Discord nu. Gå natt, Twitch-akko. Ja, snart. Efter den här ska jag vara cykla, eller ja. Right. Hallå! Tjena man, tjena man. Bror, det är den där rocken, den där stressen. Det är bara det alltså. Ja, det är den. Tjo Ekberg, tack så mycket för hosten, min kära broder. Jag blev så jävla Men, stressad ju. jag vet, men sen samma sak, här är du också jättestressad. Du har två rifts. Ja, Och jag sen, vet. om du, jag vet inte, man kan inte se det i replay då, men editen du hade på trappan här, Mats. Här Ja, jag framme. vet. Ja, den är ju också, alltså, jag förstår att du var stressad där, men du vet att rätt är ju att göra det, förstår du? Du menar att jag ska dra editen, eller va? Ja, editen drar ett skott och sen re-editen. Jaha, ja, exakt. Jag står och Istället håller. så istället står du och håller och sen lägger du pressen när han kan gå och bygga in sig, förstår du? Ja, exakt. Nej, det var så jävla idiotiskt. Den här killen var snygg, men jag fattar inte varför han sett så Ja. jävla turret. Sen tänkte jag två, nu för jävla fick jag panik, jag bara, jag har två rifts. Allting, jag bara, jag kan fan kvala på riktigt, tänker jag. Det är exakt, men sen du här när han pushar den här fisken, du också så det är jättestressigt. Lägg dronefeed när du har lagt ut rampen så kan du pausa och kolla hur han stod. För han hade absolut ingen aning om att det var din. Alltså du kan kolla sen igen. Nej. Han står där och jag bara Ah. skiter i editen. Ah. I 3 år. Kolla slow så ser du. Alltså han står där längst fram, kolla. Du ser ju, han bara står där. Där! Ja. Öppna upp pumpa! Ja, exakt. Vad håller Och jag på med? du står ju bara och väntar, jag vet inte. Ja. Han springer två, tre gånger den där vändan, det gör han inte. Och där gör jag det. Och nu när ni är på väg därifrån, då ska du edita, bara nu kör vi! Och sen bara nej! Jag bor med den, Och inte nu kunde du kommer fan kvala. fisken. Ah, bror. Nu kommer Fittfisken. fisken. Hur, varför gör, vad gör han? Varför kommer han hit? Ja, ingen aning. Han hade 1-0 i ping alltså. Här la jag till och med trappen, men eftersom han har 0 ping. Alltså det är helt sjukt. Jävlar vad du dampar. Jag trodde inte han skulle följa efter mig så här. Alltså. Min baby har ju sagt in första. Ja, ah, jag såg det broder Melle. Jo, men här gör du rätt. Du chillar, alltså förstår du?
Nej, jag skulle inte rifta. Jag skulle ha tagit shadow bomb. Nej, men när du riftar där, det var jättesjukt. Och sen här ska du dyka direkt, du ska inte redeploya. Det är 58 pers kvar, det är bara ny luften, det är bara ner alltså. Det är bara rakt ner, inte mot berget. Nu åker du mot folk skjuter dig. Det är det här du dör på. Ja, jag vet. Jag hade han som pushade dig lasrade dig. Han som pushade dig lasrade dig. Han hörde att du blev lasrad, han sitter i den där boxen. Här skulle jag ha tagit en till, alltså minst en till. Vad hade du tagit? Jag gjorde törtlat ut, alltså törtlat ut en till. Ja, alltså, ja. Aj. Och där är det så här, ja, ska du hinna rysta igen då eller vad? Alltså, förstår du? Men det är liksom, det är jävla otur att han fastnar i sig, det är sånt som händer. Det är ju spelet, den här jävla heavy sniperen. Ja, ju. Så det var nej, du spelar bra, så det var, jag förstår nerverna. Du har aldrig spelat alltså, så här. Nej, jag, fan, jag trodde inte jag skulle kunna kvala liksom. Du eller satt och skakade sönder, eller? Ja, typ. Om jag ska vara ärlig så gjorde jag det. Sen det, jag kände i hjärtat dunkar, jag vet exakt vad du menar. Så där var det för mig i början också. När jag spelade hög nivå, ses. Hoppas fan han dog. Vem fan var det som dödade mig? Han sitter precis framför dig, kolla. Jag orkar inte kolla honom typ, jag hatar honom. Men jag hatar fiskar mer alltså. Benji Fishy. Det var inte Benji. Nej, det var, men det är Benji Fishy, var med i gamet också. Ja, jag vet. Jag måste ju varit med i Fortnite-streamen va? Ja, du var med mot några games där. Ja, några games måste du ha till och med. Nej, två tror jag, det där gamet när jag lite dödade dig. Med skit, då när du glömde stänga lite, då var du med. Men då såg man bara när du dog. Fick man inte se, vet du, när jag vann? Nej, jag tror inte det. Ja, den är lite